hade tilläggsförhör med Shamsuddin Lamouri och det är advokat Fält som inleder. Varsågod. Tack. Ja, Shamsuddin, som sagt, förhöret i vart fall från vår sida ska ju handla om det jag pekade på tidigare, den här flytten. Och då vet vi att det är en flytt från Björnssonsgatan i Bromma till din nya bostad Frimuravägen i Skärholmen / Bredäng. Ja. Du kan väl börja med att berätta för tingsrätten när det här gick av stapeln, när själva flytten skedde. Själva flytten den skedde i 9 maj. 9 maj? 2020. Ja. Och hur vet du det datumet så pass exakt? För att jag minns att flyttet skedde första helgen efter att jag har fått nyckeln. Och jag fick nyckeln i en vardag. Och dessutom så minns jag den här meddelandet som jag har skickat från en av mina telefoner. Jag skickade till en kompis till mig som skulle hjälpa mig och lägga in möblerna. Och då hade jag precis flyttat så jag var osäker på numret till själva adressen. Så jag skickade till han Frimuravägen och efter kanske 20 sekunder skickade jag nummer 40. Eftersom jag var osäker om det var nummer 40 eller om det var nummer 42 eller något liknande. Så att den vägen som du har kommit fram och kan säga exakt datum för flytten, det är den 9. Det är den 9 maj. Ja. Och vi vet ju också då att lägenheten på Björnssonsgatan, eller där lämnades inte nyckeln tillbaka förrän, tror jag, 1 juli. Är det korrekt? Det stämmer. Ja, det innebär i och för sig att du hade tillgång till den bostaden från då 9 maj fram till 1 juli. Ja, men bostaden var helt tom. Ja, förklara vad du menar. Vid flyttet den här 9 maj så flyttades alla möbler. Så det var helt tomt. Men vi skulle behöva städa lägenheten och måla om den innan den skulle lämnas tillbaks. Annars skulle vi få betala en avgift. Det var därför det dröjde. Du säger att alla saker flyttas den 9. Ja, det är riktigt. Ja. Innebär det också att det är samma dag som du, så att säga, du och familjen skiftar bostad och sover på den nya adressen? Ja, vi sover över på den nya. Vad är det för saker som flyttas här då den 9 maj? Det är alla möbler. Det är säng, det är TV, det är alla möbler som flyttades. Innan det flyttades små grejer. Så det hade skett en liten flytt innan man får säga sig med små saker, men själva stora flytten är då den 9 maj. Exakt, det stämmer. Ja. Har du hjälp med att flytta sakerna från Bromma? Ja, jag har hjälp. Det är en som har hjälpt mig som heter Anis. Jag och han, vi flyttade grejer, alltså möblerna, och körde dem från Björnssonsvägen till Frimuravägen. Och väl där så var det en gemensam vän till oss som hjälpte med avlastningen. Och sen kom det en annan som jag känner, men inte Anis, han känner inte honom. Han hjälpte också till. Det är han som jag har skickat det här meddelandet till. Kom han och hjälpte till var någonstans, sa du? Han var i Frimuravägen. Okej. Okay. Så han kommer dit och hjälper till på plats, så att säga? Exakt. Okay. Anis, är det vittnet Anis Ismail? Det stämmer. Är det en person du känner? Jag känner han, men alltså, vi känner inte varandra så bra. Jag vet bara vem han är. Hur kom du i kontakt med honom då? Det är genom en gemensam vän till oss som heter Lassad. Lassad? Ja, Lassad. Ja. Och hur kom det sig att Anis blev inblandad i det hela då? För han hade en liten lastbil som han kunde få hjälp att flytta med. Jag frågade Lassad, det var han som sa till mig. Okej. Okay. Är det skälet till att Anis är med, att han har en bil som kan rymma sakerna ifrån lägenheten? Exakt. Jag blev rekommenderad honom av Lassad. Ja, okej. Okay. Vilken utsträckning är Anis med under flytten då? Så som jag minns det, vi flyttade sakerna från Björnssonsgatan. Vi tog ner möblerna in till bilen. Alltså vi tog ner alla möbler som fanns. Som var kvar, vi tog in dem till bilen och vi körde till Bredäng. Han var inte så som jag minns, han tog inte in saker in till nya lägenheten.
Utan var det de andra på plats eller? Ja, exakt. Körde ni en eller flera vändor från Bromma till Skärholmen eller Veding? Det var en eller två rundor. Jag kan inte säga 100% faktiskt. Mm. Men sker det någon mer flytt, alltså, så att säga, den här dagen, än det som du har berättat om att Anis hjälper till med? Nej, när jag och Anis var klara, då var det helt tomt i lägenheten. Okay. Sen är det också så att det pekades inledningsvis på att man ser på folkbokföringen att där ändras adressen eller folkbokföringen, tror jag, den 30 maj 2020. Känner du igen det? Ja, det stämmer. Och det kanske är riktigt att det sker det datumet. Ja, det stämmer. Och om du flyttar det här då den 9, vad är det som gör att du inte ändrar folkbokföringen förrän sista maj eller slutet på maj då? Alltså, det blev bara inte av. Jag var lat av mig. Min sambo, han sa till mig ett par gånger att jag ska byta adressen. Men jag var lat av mig. Jag har ingen större post och sånt som ska komma till mig. Det som jag fick jag där i Primera vägen. Så det var lathet. Okay. Ja, tack. Det var de frågor jag hade tänkt ställa. Tack så mycket, åklagaren. Ja, tack. Vad var det för bil eller lastbil ni använde när ni flyttade? Alltså, jag minns inte exakt. Så som jag minns, det var en mörk färg. Mm. Det var en mindre, det var ingen stor lastbil, det var en mindre. Och vilka var med i den? Det var jag och Anis. Mm. Var det någon mer som var involverad i den här flytten? Eller som hjälpte till på något sätt? Inte i Björnssonsgatan. Nej. Under färden dit, var det någon mer? Så som jag minns, det var jag och Anis i Björnssonsgatan. Vi fick hjälp i Frimuravägen. Och vem fick ni hjälp av då? Av Lassad, sen kom en vän till mig. Mm. Och du, hur fick du den här nya lägenheten? Jag har fått den. Hur då? Var det någon som hjälpte dig? Nej, det är från bostadsförmedlingen. Ja. Hjälpte Kiab till på något sätt? Nej. Okej. Okay. Du nämnde att du hade kvar lägenheten i Bromma till den 1 juli. Och att det var för, om jag uppfattar det rätt, för att städa och måla den. Ja. När eller vem städade och målade den? Städningen, det var min sambo. Hon fick hjälp av några av sina vänner. Och så det var någon som hjälpte henne också till. Jag vet inte exakt vilka det var som hjälpte henne, men det var hon som i huvudsaken tog hand om det. Och målningen, jag målade den med hjälp av några till. Mm. Och minns du när du målade den? Jag minns inte, men jag tror att det var under juni. Jag minns inte datumet tyvärr. Okej, var du där en gång eller flera gånger? Jag tror två gånger tror jag. Jag är inte säker. Målade du vid båda tillfällena? Ja, alltså det målades, allting målades vitt. Det jag minns, det som jag är säker på. Förutom dessa två gångerna då som verkar ha med målning att göra, har du varit i lägenheten i Bromma vid något annat tillfälle efter det att du flyttade till Frimurarvägen, men innan du lämnade tillbaka nycklarna? I själva lägenheten? I Bromma, ja. Jag minns inte. Jag minns inte. Kanske jag har hjälpt med städningen också. Mm. Så det har varit i vart fall två gånger vid målning, eventuellt hjälpt till med städning. Kan det ha varit ett eller flera tillfällen som du hjälpte till med städning? Det kan vara fler gånger vid målningen att vi har köpt målarfärg och så och kommit och åkt fram och tillbaka. Mm. Hur många gånger uppskattade du att du har varit i lägenheten i Bromma efter det att du flyttade därifrån? Jag kan inte säga hur många gånger. Jag vet bara i alla fall att jag sov aldrig där. Jag bodde inte där. Nej. Men det var ändå flera gånger du var där. Ja. Mm. Okej. Kan du utesluta att du var där den 12 maj? Den 12 maj. Ja, alltså så som jag minns det. Målningen, den skedde i juni någon gång. Mm. Du vet att den skedde i juni? Jag minns att det var sommar. Mm.
Är det den enda slutsatsen för att det var sommar? Det är därför du tänker att det är juni? Jag minns, vi köpte också från Vällingby målarfärg, så som jag minns. Mm. Och det tog tid. Jag kommer ihåg att det var inte exakt efter att jag har flyttat som jag målade. För det tog tid tills jag fick hjälp och målade. Mm. Och så vet du det då? Jag minns att det inte var exakt. Det minns jag. Jag frågade lite vem som skulle hjälpa mig att måla. Okej. Du har ju fått frågor i förhör av polisen om den här flytten. Kommer du ihåg det? Nej, jag minns inte det. Kommer du ihåg att du hörde av polisen? Jag minns att jag hade en eller två förhör och jag mådde dåligt. Mm. Jag mådde psykiskt dåligt, det sa jag i förhöret. Hade ont och hade dåligt med minnas och var hashpåverkad. Mm. Den 27 januari 2021 är du hörd om flytten av polis. Du har ju också hört om många andra saker. Förhöret är sammanlagt 68 sidor. Är det det förhöret du menar att du mådde dåligt när det hölls? Var det i arresten? Det var i arresten, ja. Ja, då mådde jag dåligt. Jag mådde jättedåligt när jag var i arresten. Men du kommer ihåg att du berättade och svarade väldigt mycket på frågor i alla fall. Jag kommer ihåg att jag har sagt i alla fall att jag inte minns och att det är helt dimmigt i mitt huvud och att jag mår dåligt, både psykiskt och fysiskt. Mm. Det minns jag. Mm. Men kommer du ihåg att du svarade på frågor? Jag minns inte vad jag har sagt, nej. Nej. Du minns inte vad du sa om flytten? Nej, jag minns inte. Okej, för det finns på sidan 22 i det förhöret, frågor om det. Förlåt, vilken sida blir det i fuppen där eller? Det vet jag inte, jag har förhören lösa. Men 27 januari sedan 22 det är förhöret. Okay. Och då vill åklagaren åberopa det som framgår där eftersom nu han tilltalade inte minns. Ja, och då tillåts det. Och därför att han det är andra uppgifter som kommer fram nu. Ja. Nu ska vi se, jag ska bara själv ta fram det här. 22. Mm. Men förlåt, det är inte sidan 22. Jag ska se vad jag har. Sidan 19. Det var inte sidan 22 utan det var sidan 19 som det du får frågor i det förhöret. Och eftersom du då inte minns så läser jag upp för dig att det står så här. Frågan är, och enligt folkbokföringsregistret flyttade du till din lägenhet där i Bredäng den 30 maj i år. Stämmer det? Och då ska du ha svarat nej, det var i maj. Men när i minns inte. Vid det här tillfället så som de har skrivit ner i dialog då, så framgår det att du har svarat att du inte vet när i maj. Hur kommer det sig idag att du kan berätta att det var just den 9 maj? Jag sa inte jag vet, du läste själv, jag sa jag minns inte. Ja. För att om du fortsätter att läsa i förhöret så kommer du läsa både i den här förhöret och förhöret efter som jag begärde själv när jag var häktad i Uppsala. Då sa jag tydligt att jag mådde jättedåligt. Och mitt minne, det var helt dimmigt. Min hjärna var som en dimridå. Jag kunde inte minnas. Jag var påverkad. Och jag mådde jättedåligt, både psykiskt och fysiskt. Okej. Okay. Så du mådde dåligt där och därför kom du inte ihåg det. Men idag kommer du ihåg det för idag mådde bra. Jag mådde dåligt och var påverkad av hash. Och kunde inte tänka och var stressad. Och mådde jättedåligt, både psykiskt och fysiskt. Mm. Den här då, att det skulle vara den 9 maj, det är ju uppgifter som är ganska bra för dig då. Eftersom det är just meddelande kring den 12 maj som vi är lite oense om vem det är som brukar som Scorpion vid det tillfället. Därför att den 12 maj så skriver som Scorpion att han är hemma när telefonen kopplar upp mot mast som täcker din gamla adress i Bromma. Det här var ju någonting som jag presenterade sakframställningsvis i tingsrätten. Och tryckte på att du bodde i Bromma vid den 12 maj. Din folkbokföring ändrades den 30 maj. Hur kommer det sig att du inte lyfter fram i ditt eget förhör att du dessförinnan hade flyttat? Varför nämner du inte det i tingsrätten? Det är ju en jätteviktig uppgift. För att jag blev aldrig frågad om det i tingsrätten.
primecrime.se. Fast det var ju ett av argumenten som jag sa både sakframställningsvis och pläderingsvis varför det är du som använder som Scorpion-telefonen. Det sades aldrig, jag blev aldrig frågad i tingsrätten som sagt. Nej. Annars hade jag sagt det. Du tänkte inte själv att det var en bra idé att lyfta fram att det kan inte vara du därför att du inte bodde där. Du nämnde ju egna saker i förhöret. Till exempel när jag var klar med förhöret med dig så hade du ju egna tillägg som du ville göra sen. Och fortsatte prata på egen hand om saker du ville lägga till. Ja, men hade jag blivit frågad om det i tingsrätten då hade jag svarat exakt så som jag svarar nu. Ja, okej. När det gäller det här då, vad du har sagt i tingsrätten och inte, så vill jag ställa några frågor till. Och det har också bäring på det här förhöret hos polisen som då alltså är på 68 sidor. Där du inte har svarat inga kommentarer utan där du har berättat. Kan du minnas vad du har svarat och hur du har förklarat vid polisförhör jämfört med uppgifterna du lämnar i tingsrätten? Och då särskilt på smeknamnet Sol, om du vet vem den personen är. Och vad du har för kopplingar till som Scorpion-telefonen eller om du vet vem det är. Och varför du grips med den telefonen. Nu kommer vi lite utanför bevistemat som är huvudförare. Så då får åklagaren förklara varför de frågorna ska ställas. Ordförande, får jag skjuta in där? Det är frågor som är ställda vid förhöret i tingsrätten. Det framgår av förhöret sen. Precis det som åklagaren frågar om nu. Ja, men i alla fall. Det som jag tar del av här idag är uppgifter som inte alls stämmer med uppgifter som man har lämnat under förundersökningen. Och i samma förhör, då han har pratat om den här flytten i förundersökningen, är han också hörd om smeknamnet Sol och om som Scorpion varför han grips med den telefonen. Och i tingsrätten så lämnar han helt oförenliga uppgifter däremellan. Och det tycker jag har bäring då på uppgifterna kring flytten. För att han ändrar ju uppgifterna i domstol jämfört med förundersökningen. Mm. Synpunkter på för... Ja, nej, men jag förstår inte det resonemanget riktigt faktiskt. Nej. Jag tillåter de frågorna, varsågod. Ja, tack. Ja, då undrar jag, minns du vad du... Eller om jag säger så här, jag sammanfattar hur jag uppfattade din inställning i tingsrätten i förhöret. Eftersom hovrätten ännu inte har tagit del av det. Så får du säga om jag uppfattat det rätt eller om jag uppfattat det fel, Shamsuddin. Som jag minns det så berättade du i tingsrätten att du grips i maj. Och då har du en telefon på dig som tillhör en bekant till dig som heter Sol. Är det korrekt? Ja, jag greps med en telefon som inte är min. Ja. Ja. Och anledningen varför man i chatten skriver att du är gripen. Eller man skriver om som Scorpion och Sol och sådär. Är för att du nämnde när du greps. Du ropade på arabiska att du hade hans telefon. Sols telefon. Är det korrekt? Ja. Ja. Då vill jag först fråga dig. Vad betyder Sol? På arabiska. Sol betyder ingenting på arabiska. Shams och sol, vad är... Det finns sol, det betyder ingenting på arabiska. Nej. Shams, det betyder sol. Det betyder sol. Ja. Ja. Och då undrar jag, den här berättelsen som du lämnade i tingsrätten, lämnade du den i polisförhör också? Som sagt, i polisförhör mådde jag jättedåligt och hade svårt och komma ihåg grejer, jag hade svårt att prata, mådde dåligt både psykiskt, fysiskt och var påverkad av hash. Jag förstår, absolut. Och det är förklaringen möjligen. Men jag undrar om du kan svara på min fråga, om du lämnade de uppgifterna, berättade för polisen att du känner en person som heter Sol, det var Sols telefon du hade på dig när du greps. Lämnade du de uppgifterna i polisförhör? Inte så som jag minns. Nej. Fick du frågan om du kände någon som hette Sol eller Sol? Det kommer jag inte ihåg. Det fick du. Minns du vad du svarade? Det kommer jag inte ihåg. Du svarade att du inte kände någon sån person. Ja, alltså jag har sagt i förhöret också att jag kommer utveckla mig längre fram. För att jag mådde dåligt och kunde inte prata. Och tyvärr fick jag inga fler förhör. Jag satt häktad ett lång period innan rättegången. Och jag fick bara ett förhör i arresten. Den andra förhöret där var jag själv som ville ha den. När jag sa att jag har använt
den där telefonen har ringt med den. Mm. Kommer du ihåg att du fick en fråga om du, telefonerna du greps med? Vem det är vad? Jag kommer inte ihåg. Du fick en fråga om det. Du sa att de jag har gripits med det är mina. Nej, inte en kron. Däremot minns jag att jag sa att den en kron telefonen som jag greps med var inte min. Det minns jag att jag har sagt. Och jag minns att det var väldigt förvirrande utöver att mitt tillstånd så blev jag väldigt förvirrad av förhörsledaren när de säger att telefonen som jag har fått tillbaks är en Samsung. Det är den som är som var krypterad. Att själva Samsungen hade två läge och det hade den inte. Det är därför blev jag ännu mer förvirrad fast jag var förvirrad redan från början. Mm. Det finns på sidan 22 i samma förhör. Där får du en fråga. Om en av de fyra telefoner som togs i beslag från dig i ärendet i Huddinge var en Samsung V-Smart, kan du berätta något om den telefonen? Är det din telefon? Och då svarar du, ja, om jag hade den, det är min. Ja, men det var inget Samsung V-Smart som är en krotelefon. Utan Samsungen, det är ett Samsung S8 Galaxy. Det är den som är mitt. Den här enkrotelefonen var ingen Samsung. Nej. Det är därför jag blev förvirrad. Jag sa aldrig att enkron var min. Det har jag blivit frågad och jag sa att den inte är min. Mm. Nu vill jag ställa min sista fråga till dig. Och det är, vi ser ju att du lämnar helt oförenliga uppgifter under förundersökningen i tingsrätten och i hovrätten. Varför ska vi tro på dig nu, undrar jag. Jag tycker inte att mina uppgifterna som jag lämnar är helt olika. Utan som jag sa, vissa grejer kunde jag inte utveckla, jag mådde dåligt. Vissa grejer som jag sa, det är samma. Det är exakt som det var. Mm. Tack. Ja, tack. Då så slutar vi för